Jag vet inte. Nej. Nej. Ja. Ja. Det här var ju fint. Var det? Ja, men det här var bra. Klarar ni det? Det här är bra. Det ser inte röd ut. Mjau. Det var inte skitnöjd ljus. Efter det. Hej! Och välkomna till en ny video. Vi ska göra lite såhär get ready with us. Vi har med oss Melina. Ja, det var mycket roligare att vi då med Melina. Vi ska nu försöka få med på kameran i Tixeros. Vår kära vän Evoloin har en, vi har pommack här så ingen antar någonting annat. Ja, jag måste bara säga att jag kommer få ut mycket skit för jag sminkar mig. Men jag, min rutin är liksom det är bara det. Ja, men fuck off. Jag vill bara fluga upp den pluppen här. Jag ska ju vända ut. Det är jag också. Ja, lite. Men, så, no hate. No hate, motherfucker. Jag är, ja, jag tar ju det. Och hon ska ha middag nu för typ 20 pers, tjejer och killar. Och man ska vara uppklädd så vi har klänningar och klackar och grejer. Och killarna ska ha kavaj. Och sen så ska det bli en fest. Hon har servitriser, fotografer, jag är en av dem liksom. Ska du fota? Oj! Det är jag. Ja, han bad mig. Och bloggen. Så det är därför jag gör det här. Och för att jag vill, det är kul. Jag har så kunnat ta bilder på nyår. Eller hur? Jag vet inte riktigt. Följ mig på Instagram på tre våra nyårsbilder. Jag har faktiskt fått många komplimanger. Jag var med i bakgrunden på en, så jävla ful. Och jag såg inte profil. Nej, jag gick inte den. Svartas nu. Presenterna är först är en isärplånbok som är jävligt snygg. Sen så är som alla delar på Pelloidan. Och sen är det en alltså massa underkläder, va? Och sen så har vi gjort en dans som är så jävla rolig. Alltså, den är klockren. Den är klockren. Ida bara, ingen kommer tycka det är kul, va? Iden har idag, kan du berätta hur många djur du har? Jag har tre katter, en hund. Och sen så hade jag en hästvärd, men jag sålde en. Kan du snälla, men, har tre hästar nu? Ja, snälla. Men va, vi kommer kunna orka en. Ja, det är tre. Vi måste råka visa henne. Jag känner att det här året ska vara det bästa någonsin. Jag känner inte också. För att vi fyller 18, det är så jävla nice. Alla har årsfester. Jävlar. Palma, alltså vi har också jävla mycket roligt framför oss. Jag stod här på Palma för jag kunde inte åka förra året. Jag vet att det här kommer bli jättebra år. Det är inga förväntningar. Men jag fattar vad du menar. Ja. men vad tycker ni? Kan vi inte prata? Jag kan verkligen inte snacka och sminka. Jag har då fått hem en parfym från Lyko. Eller jag vet inte vad det var ifrån. Bra eller? Jag har då fått hem en parfym från Escada genom Lyko. Som är deras Escada Flor del Sol Limited Edition. Och jag har en annan parfym från Escada, fuck. Och jag har en annan parfym från, fuck. Så fin ju. Så fin ju. Och jag har en annan från Escada som luktar skitgott. Jag tycker alla luktar likadant. Så nu ska vi få oss first impressionen. Jag länkar den där nere om ni vill gå in och kolla på. Jag tycker den luktar gott hittills. Så gott. Nej! Alltså, jag måste. Jag tycker den håller, fuck. Håller. Jag är så stressad. Jag förstår det. Jag tycker den här luktar persika och blommor. Så. Jag tycker den luktar... Åh jävlar, får du inte lukta så jävla fucking gott? Oj, visst! Ja, det luktar som... Jag vet inte vad det luktar som. Gud, Ida, what the fuck? What? Hur mycket kostar den? Jag vet inte, tryck på länken för att se hur mycket det kostar. Jag vill köpa den där. Och det här är då ett samarbete. Fast inte riktigt ett vanligt samarbete. Ja, jag vet fan. Det luktar skitgott, wow. Så ni kan trycka på länken när ni kommer till det. Men vad kul att ni gillar, jag tycker faktiskt också att det är skitgott. Nu blandar jag typ tre parfymer dock. Ja. Nice. Okej, men nu kommer inte vi kunna sminka oss mer för nu har vi lite bråttom. Vi filmar hela kvällen. Vi gör det bättre ikväll. Det var så flummiga för oss. Så nu har vi fått huvudrätt, lite kött med potatisgrej. Är det gott? Härligt, Vendela, i du! Ja, nu ska jag äta! Choppa den lilla lampan!
Fel låt. Alltså bro, det var fel låt. Fel låt. Okej, klockan är bara 9:15, men vi är här nu! Ida, ska man haffa 03? 02! Det finns bara 03 här! Du är 03. Jag tycker ett år yngre är okej, men två år yngre i den här åldern är fan inte okej. Tips från Ida. Om några år är det okej. Jag håller med om mina två år yngre killar, men du vet 04, as nice. Nej. Jag för er, men det är två år yngre än mig. Okej, du får bipa det jag säger nu. Ja. Du lovar? Ja, jag lovar. Jag vet inte vem där. Men säkert fett snygg. Du får bipa det där. Jag ska bipa det. Nej, men såhär. Ages is in a mood. I don't want the second, I want this. I'm all in my head, swear I'm a wreck. I've been moving like I have best. I don't want no combo, I want checks. I don't want the second, I want best. I'm all in my head, swear I'm a wreck. I've been moving like I have best. Want that combo, better know you'll need a check from me. Can't pay to play, the sun is still won't get a cent from me. I mix the fit up with the salad like it's a remedy. I mix it up inside a pot, watch it drip while it drop. Time to take it to the top. Chips all in the middle like it fall, no I won't pop. Like a soda can top. To me this is nothing, call my bluff and I won't stop when I flex. I don't want no combo, I want checks. I want the treasure. I don't want the second, I want best. I want best, yeah. By any means, that's a triple threat. A triple threat. Tjena! Välkomna till våran jobb. Vi har fem fingrar. Jag har aldrig... Jag har blivit utkastad på en bar eller klubb. Utkastad. Nej. Jag har aldrig blivit arresterad. Alltså, jag vet inte vad man ska göra i Sverige, men taget av polisen skulle jag säga ja på det. Nej, ingen skor kanske det. Jag har aldrig velat starta en YouTube-kanal. Nu är det folk som vill att jag ska få hej då! Tack för idag! Trevligt ses! Nu ska jag göra lite content här. Ett. Ta inte in den innan. Första tipset. Andra tipset, tuggummi, alltså sluta, ha tuggummi. Ingen vill lukta på din öl andedräkt. Eller vad vet, kanske fanta. Och tredje, duscha innan. Annars har man bara inte en bra kväll. Ida, jag vet inte vad du på med. Så
fan vad det är. I don't want the second, I want best.